Multisense-systemet gör att du kan anpassa din körupplevelse och konfigurera olika lägen som kontrollerar din bils styrning, motorrespons, motorljud, kupébelysning eller klimatanläggningen. För att få åtkomst till detta trycker du in denna knapp med en stjärna på. Du kan även få åtkomst till Multisense från EasyLink-displayen. Tryck på Inställningar och sedan under fliken Bil på Multisense. Du har sedan tillgång till flera olika lägen. Eco, Sport och MySense. Eco-läget fokuserar på att spara energin och skydda miljön. Styrningen är flexibel och motorstyrningen minskar bränsleförbrukningen samtidigt som klimatanläggningen och funktioner som till exempel defrosten styrs för att endast generera vad som är nödvändigt. Sportläget tillåter bättre respons från motorn och växellådan samt en fastare styrning för bättre körprecision. Notera att dessa lägen är förinställda och delvis kan justeras med hjälp av knappen Konfigurera läge. MySense-läget är standardläget med dess inställningar för bilen. Dessa kan emellertid anpassas fullständigt. Du kan manuellt konfigurera inställningarna för styrning, instrumentpanel och sist men inte minst kupébelysningen. Här kan du välja mellan 8 olika färger samt justera ljusstyrkan för kupébelysningen med hjälp av plus- eller minusknapparna. Du kan även välja vilka områden som ska lysa med hjälp av dessa knappar. Nattetid sänks intensiteten automatiskt när motorn startas för att undvika att du bländas när du kör. Observera. Eco-läget ger en lugn atmosfär och startar i grönt. Sportläget däremot förmedlar dynamik genom sin röda belysningsfärg. Slutligen, notera att varje gång bilen startas går den automatiskt tillbaka till MySense-läget.